Hej och välkomna till en helt ny video här på Imlap Man. Idag så tänkte jag gå igenom mitt nya lag. Det är inte jättemycket skillnader, men jag har gjort några köp, några ändringar. Det är cirka 200k och jag har lagt ungefär, jag köpt spelare, kanske 750k. Men det kanske kommer ännu fetare upgrades nu efter Toast Rewardsen på torsdag. Så ni såg i den här videon som jag lade ut, jag tror videon kom ut på en lördag. Jag spelar in videon samma dag som den kommer ut, vilket är lördag. Den kommer ut idag. Och jag packar inte så mycket bra då, men jag hoppas att jag kan göra det på torsdag. Den här videon, jag gissar att det kommer ut på, den kommer komma ut på söndag eller måndag. Jag tror jag släpper den på måndag för att dela ut. Eftersom att det känns konstigt att jag inte lagt upp videos på så mycket. Så ligger två videos på två gånger rad. Så jag får säga, antingen kommer ut på söndag typ eftermiddag eller måndag eftermiddag. Vi får se. Vi får se när jag lägger ut dem. Den här videon. Som ni ser så har jag bänkat min De Bruyne. Jag har ganska mycket specialkort i klubben just nu. Så. Thiago fick ett 282 plus spelarpaket. Och då fick jag han och Kane i samma. Jag har sparat klippet på mitt PS3. Jag skulle kunna lägga in det i en video. Jag har packat 3 timmar i seasons på mitt konto i alla fall. Vi kan börja med... målvakt. Det är Ederson. Har haft en... det här är en ny Ederson. Jag bytte plats på... Jag packade Ederson i min... I Morky Matchup. Så då ställde jag den jag packade... Eller då bytte jag plats. För jag, det kan jag kanske göra first owner objektivt som om i mål. Så, ja. Vänster mittback. Det är David Luiz. Det är väl lite... Det vet nog de flesta. Han har varit med mitt lag i 723 matcher. Shit. Ja, 700 matcher. Och han är så galet bra. Jag ångrar inte ett dugg att jag gjorde honom. Han är så galet bra. Bästa mittbacken på spelet. Ja. Höger mittback. Det är Malang Sarr som också är... Jag körde någon match med Ferdinand. Och då insåg jag verkligen att Sarr är så mycket bättre. Sarr är lite långsammare, men han är, kolla rörligheterna, 60 rörlighet och vet du vad han rörlighet, 89, och så lägger man en skugga på honom så blir det bättre än grej. Okej, nu är det inte så bra stats, men det är för att han är röda länkar. På vänsterbacken är Alexandro, men det är också en spelare jag funderar på att byta ut. Han kör på, inte på full kemi i laget. Han har 298 matcher. Jag trodde han hade mer liksom nu. Men han är en sån jag funderar på att byta ut. Mot exempel Robertson, Tots eller något. Högerback. Det är Samrotta. Samrotta är bra. Inte jättebra liksom. Han är bra. Jag tänker inte på jättemycket på honom. Gjorde det i början. Men, även fast han är stor så lägger jag inte märke särskilt mycket till honom. Jag tänker inte på att jag har honom i laget. Höger CDM har vi Cyprien, som är, alltså det här är, han är riktigt bra. Han är bra, eller han var riktigt bra, men nu börjar man märka, han kanske inte är lika bra, men han är fortfarande en riktigt bra spelare. Jag tycker om honom rejält mycket. På mittfältet här, han är riktigt skön att spela med, och han har ändå gjort en 71 assist och han är ändå CDM, så. Jag vet inte, Cyprien, det blir, han är bra, men snart kanske det är dags att byta ut både han och lite mer. CM, vi har, eller vänta, vi tar vänster CDM. Och jag tror ni såg om ni gick in på Cyprien, men det här är en spelare jag vill ha jättelänge, det är Lacazette. Ni vet inte, ni fattar inte hur länge jag har tjatat på honom, säkert en månad, om att jag har velat ha honom. Eller sen han kom ut. Och vissa år senare har jag köpt honom några timmar efter han hade gått upp på 100k. Han gick upp typ när jag köpte honom, men jag bryr mig inte. Han är så bra. Första matchen är jättebra, men han är en bollmagnet. Alla bollar vill ta honom. Och han är riktigt bra. För att han är Arsenal-spelare och kanske dynamic image gör allt. Men
Framtiden skulle man kanske köra sälja någon och skaffa en Sankt Maximin eller något. Ja. Vänsterytter. Det, nej. Vi skippar det. Vi tar CM. Det här är en spelare, det är Ben Yedder. Och det är egentligen inga ord behövs för Ben Yedder. För att han är så galen på det här spelet. Statsen säger 590 matcher, 552 mål. Många hatar dem att honom. Men jag börjar känna nu att jag börjar småtröttna lite på honom. Jag är lite trött på att jag har spelat på honom väldigt länge nu. Spelat honom kanske i februari. Jag börjar tröttna lite på honom faktiskt. Han är en sån spelare som skulle kunna bytas ut. Framförallt mot en team season av honom. Men ja, jag är trött på det här kortet och Benjer lite. Men Benjer, alltså alla vet hur galen det är på det här spelet. Och, ja. Högerytter är faktiskt en vänsterytter. Vi kan söka på honom. Det är Moses, Daddy som heter med namn, Simon. Men jag vet inte riktigt om han uttalar det. Det är inte Simon för att han är ifrån... Han är såhär typ fransktalande. Simon. Nigeria är väl typ såhär fransktalande. Ja, Simon är... Alltså, statsen är inte jättebra, men som en yttrar jag inte mycket poäng för mig. Men han är riktigt bra. Dock kanske han är bättre som en supersub. Ja. Men han är bra. Det är det jag känner just nu. Han är ganska rolig att spela med. Vänsterytter, ni vet vem det är. Jag har haft honom väldigt länge. Det är Mané. Jag tror att han är den spelare som har längst i det här laget. Ja, där. Sen typ december. Alltså, nästan 900 matcher. Oh, han har inga bra stats, det vet ni redan. Men han är bra, men alltså, jag börjar tröttna på honom. Han är också en sån spelare som kommer nog att bytas ut ganska snart. Han är nog nästa i laget som ska bytas ut. Förutom en annan spelare. Han är en av de nästa som ska bytas ut i alla fall. Vad jag känner. Det som är mest... Man är ju fortfarande en galet bra spelare. Ja, och forward är ingen spelare jag gillar direkt. Men det går Diola. Som jag fick Icon-packet. Jag är inte särskilt nöjd med honom. Han är... Han är bättre än vad jag tänker. Oftast när jag säger att han säger alltid att han är så dålig. Dock är han ju bättre än så. Men han är så otroligt seg och tråkig att spela med. Så jag kommer på en ersättare jag skulle kunna ha. Och det är... Ja, vi får ta bort någon på bänken. Där. Vi har... Det är en ersättare till Guardiola. Han kommer in ganska fint här. Det är en Didi som precis är en SBC. Som han då i så fall lägger här. Gör om honom till forward. Och så lägger bara en kemist. Då lägger man en Serie A Nigeria-tränare. Så han 8 kemi. Och jag kan lätcha 8 kemi på honom. Det gör verkligen ingenting. Jag kan säkert fixa kemin senare på något sätt. Ja, och en annan upgrade som jag är sugen på också. Är Robertson i Team of the Season här. Jag blir faktiskt ganska nöjd med att få honom i en. Ett playpick eller. Garanterad toppspelare. Han passar in här och ja. Så det är de nästa upgradesna jag känner i så fall. Sen så skulle det vara nice att köpa en sån, att få en sån till season, men det är ganska just nu orimliga summor. Ja, det här laget jag just nu kommer säkert att ändra laget lite senare. Ja. Vi får se. Men ja, just nu i Weekend League när jag spelar in detta. Och när jag spelar in detta så är det lördag och när vi kommer gå upp på måndag eller söndag. Och jag är 11-4 i Weekend League. Vilket är ganska bra. I alla fall för mig är det bra. Jag brukar komma... Alltså guldtår känner jag. Det är min förmåga. Det är min förmåga. Och om jag spelar riktigt bra en hel Weekend League kan jag, och har tur med matchmaking kan jag komma guldet tror jag. Har inte gjort det än men... Om jag har tur så kan jag mycket väl göra det någon helg. Men 11-4 det funkar absolut för mig. Det är ett riktigt bra, det är bra för 10-5 eller högre blir jag alltid nöjd med. Ja, så jag hoppas att kunna komma guld 2, få bra feta playpicks och kunna förbättra mitt lag. Jag kommer nog tryharda weekend league, tryharda så fram till 40s. Då kommer jag nog börja köra ett lallag typ. Eller inte lallag men jag kommer nog någon weekend league köra Bayernlag. Bayernlag och Zlatan. Kanske, om jag har mycket coins ska jag nog köra ett
typ bästa svenska laget eller sånt där. Kanske ett, något Arsenal-lag, vem vet, något så här roligt lag typ. Kanske bara ett, ja men någon challenge i Weekend League kanske kör. Vilket skulle vara roligt att köra, men ja. Men just nu ser det ut, mitt lag ut så här. Så jag skulle, jag tycker mitt lag ändå ser ganska fint ut. Att, men jag enligt mig, för att höja betyg, det kan också rata laget. Men för att höja rate, jag skulle nog lägga en på en 8 av 10. Jag tycker det är ett bra lag. Men jag tycker ändå att man behöver någon spets i laget, någon riktigt så här sjuk spelare. För att få upp det lite mer. Det är det jag känner i alla fall. Sen Guardiola ut. Och sen bara höja kvaliteten lite på laget. Så skulle jag kunna lägga en 9 av 10. 10 av 10. Då måste ju typ vara en massa timmar i er kanske. Jag vet inte. Men det var allt för denna video. Vi ses. Nej vänta. Jag tänkte börja med, bara säga, jag tycker eventuellt börja med så här typ veckans shoutout eller något. Eventuellt en shoutout, att jag kör någon shoutout typ att folk får kommentera och sen svälja ut i kommentarsfältet. Men också kanske att jag kommer lägga ut lite typ så här personer som typ lite inte jätte mycket så här subs och följare på YouTube eller Twitch. Jag kommer nog inte göra den här videon, men ja, det kommer ske i framtiden. Jag har några, jag gillar kolla på Twitch som inte har jättemycket följare som, eller följare men som inte har så många viewers som kanske kan höja sig, eller personer jag uppskattar tycker om. Jag kanske inte är sådana som har jättemånga, men liksom sådana med, men då kanske ligger på en 20 kan jag liksom ge. Det kan säkert många gå in och kolla. Jag vet att det är alla jag alla fans här ute. Fans, det var som att jag är en kändis, men ni fattar. Ja. Så det här var bara en, jag ville bara liksom prata ut lite här i slutet också. Men ja, det var allt för denna video. Vi ses. Nej, vi ses. Hejdå.